Ja, jag heter Micke. Jag är 14 år och bor i Stockholm. Den här filmen den handlar om mig och mina polare i 14-årslandet. Brassan, han är sångare i rockband Transmission. Han drömmer om att få göra en singel. Katja och Manna och några andra av mina tjejpolare är med i en teatergrupp på ungdomsgården. Tony och Toba, de laddar i bowlen. För de är skateboarden livsstil. Björn och Klasse, det är mina punkpolare. De vill chocka vuxna med sina häftiga kläder. Gå och ställa mig på Village. Vad ska ni göra nu? Jag är ner för gamla bror och kolla på kläder lite. Ja, om du kanske ni har bråttom nu. Ja. Okej, det är fint. Hej då. Hej då. Gallerian. Ja, det är ett jättestort köpcentrum i stan. Det var här skateboarden slog igenom i Sverige. Skateåkarna hade börjat samlas här för ett år sedan. De hade Gallerian som skatebana. Då var de några hundra. Det finns 15 000 skateåkare. Det är bara i Stockholm. De blir allt fler. Kommunalbana i Nacka. En av de första. Men de som bestämmer, de har fortfarande inte hajat att skateboard är en skitstor grej i 14-årsland. Enda häftiga bana där man verkligen kan ladda. Det är Newsport House. Men den är privat. Så det blir ganska dyrt om man åker där varje dag. Jag tycker det skulle finnas kommunala banor överallt där man kunde få åka gratis. På Newsport är det mest amerikanskt. Det finns en kickturnramp, en pipe, en uramp och framförallt en skön bow. Den ser ut som en halv grapefruit. Men det är skitsvårt att åka där. Mina polare Tony och Toma åker jag nästan allting i bow. Den här bredden tycker jag är bäst. Varför då? För den är så skön att åka med i bowlen. Från så här. Det värsta är att jag vågar inte göra one wheeler alltså. Vad är one wheeler för något? Vänder på ett hjul. Jaha. Alla fyra hjul utanför alltså. Även en tre. Skateboard kommer från Amerika. Det finns 100 sorters hjul att välja på. Massor av olika breder.
Skillnaden i pris, ja, det är flera hundra spänn. Vad blir det på lördag? Jag vet inte, min morsa kanske är med. Ska du dra på bil eller något? Ja, det är klart. Ja, vad du som bär. Det är en speciell bräda. Vad ser skruvarna? Vad ser den där bredan ut som ett ägg för? Vadå ägg? Hon har nästan sett ut som ett ägg. Det är bara för att i och med att den är så smal här fram, då går det lättare att vända med. Alltså. Så liksom flyttar man tyngden till här bak, där man vänder om baktraxorna. Så då blir det lättare att vända och så även kan man ha den rätt bred. När man har den bred så blir det tung sen. Mm. Så har man smal så blir det vingligt igen. Vad betyder skateboard för dig då? Det betyder nästan allting nu. Jag åker hela dagarna och tränar. Även om jag inte åker så i alla fall här och tittar på nya grejer och sådär. Jag tror att nu som jag måste åka av mig liksom. Det är som, annars blir man förbannad liksom. Men jag menar plugget då liksom. Hur går det då? Plugg liksom. Jag tycker inte jag lär mig någonting i plugg. Alltså. Jag får inte liksom ut någonting av att gå i plugg fysiskt liksom. Jag måste åka skateboard liksom och känna att jag har lärt mig en ny grej. Jag kan det liksom. Åka av mig ordentligt och verkligen ladda. Så jag känner att nu har jag... Det är så knark alltså, att åka. Måste verkligen. Vad sa saker som att flyga i luften med brädorna? Vad gjorde du förr då? Innan du började åka? Ingenting i stort sett. Precis ingenting. Träning, sport och ingenting. Men, det är okej. Vad är det som är glädjen i det här med att åka skateboard? Glädjen är att det är så enkelt med skateboard. Det är en... För att åka skateboard så behöver man en skateboard och så behöver man en bumper. Det är två saker. Så kan, man kan göra så oändligt mycket grejer alltså. Men jag tycker även fast folk säger att fan vad du måste träna i 10 år ungefär. Jag tycker ibland alltså bara... De bara testar på grejer så lär man sig direkt. Man blir nästan skraj ju att... Det är så jävla frihetskänsla verkligen att åka. Man verkligen helt underbart alltså. Man verkligen sugen och känner för att ladda. Lyssna mycket. Hade det varit bara tjejer som åkt skateboard i USA, då hade det knappt varit några killar som hade åkt skateboard nu. Det hade varit tvärtom. Det är bara för att det är killar i USA som åker. Alltså att om killarna börjar med en sak, då kan inte tjejerna göra samma. Visst, men varför tror du att allting kommer från Amerika? Hamburgare till exempel, jeansen, allting. Varför kommer det just från Amerika för? Ja, men liksom, de tänker bara på att det är skaten som håller på liksom, som är i Amerika va? Så tänker de ju inte på att de har kanske varit, gjort några grejer som de krigar i Vietnam och sådana där grejer liksom. Det bryr de sig inte om va? Amerika det är ett jävla shitland egentligen alltså. Jävla idioter till politiker och slum och jävelskap och allting. Ja alltså, de liksom utvärderar såhär. Alla tänker ju, men de har tänkt liksom bara på skateboarden va? Då är det kul, det finns roliga banor och sådär, men så alla liksom som åker skateboard blir så jäkla fixerade av Amerika. Nej, jag är inte fixerad av Amerika, men man vill ju fixera, man vill ju jävligt gärna åka dit och prova deras banor alltså. Som Tobas sa så är det i staterna de äter bara banorna finns. Här är en Snake i Kalifornien. Rullbredan har funnits mer än 20 år. Men det var först sedan jänkarna kom på erutanhjulet som skateboarden slog igenom på allvar.
Precis som överallt annars i 14-årslandet så finns det idoler och hjältar också inom skateboard. Ja, det här är världsmästaren Tony Alva från Kalifornien som var i Stockholm i somras. Det kom flera tusen skatare för att kolla in honom och få autografer. Jag är amerikan, inte svensk. Jag läste i den amerikanska tidningen Skateboarder att det finns 20 miljoner skater i USA och att skateboard är en hel jätteindustri där många gör rätt stora pengar. Tony Alva gillar inte hockey eller fotboll. Det är så mycket regler och förbud där. I skateboard hittar man på sin egen hockeystil. Det gäller att använda fantasi och göra något själv. Mina skateboardare säger att Tony Alva är rad, radikal. But what do you mean by to be radical? Everybody talks about radicals, but well, in America, I guess radical or California, radical means extremely different, or like radical means pushing it to the limit, taking it to extremes or something like that. So if you're a good skateboarder and you know how to pull off what you want to pull off, and being radical is pretty much just pushing it to the limit. Let's say you're going up and you're hitting the tiles on a pool. Well, to be radical would be to go up and hit the coping, you know, and just get on the edge of your wheel, you know, just get like this on the very edge, you know, and just and come back down. That's probably, you know, a pretty, you know, vivid explanation of being radical. Being radical is always pushing something to the limit. I'd say that probably the best parks are, you know, in California and stuff, they're cement, but they're like shaped really smooth, you know. They have a good texture to them. They never have bumps in them and stuff. That's what I mean by smooth. I don't mean the cement smooth. The cement is grippy, you know. It's like what we're sitting on. It's pretty grippy. Something that you wouldn't slide around. Geez, it isn't like this. You know? No, it isn't bumpy. Like if there's a half pipe, it just goes like that. It just goes real smooth. Yeah. It doesn't go. I know what you mean. The pools too, you know, like when a pool comes up and rounds it. What I was thinking of is that you guys should probably, you know, do the best thing that you can to ride for now, build your ramps and everything. But you should try and get a hold of not only the people that are selling into skateboards, but all the manufacturers that are making skateboards in Sweden and stuff. You should try and get a skate park together, because that's the only way you guys are going to have any future in skateboarding, because there's no pools here to ride, no drainage pipes, and the only thing you can really do is build your ramps, which are always going to be breaking down and stuff, unless you want to just fix them every week, or else you guys are just going to have to work hard on getting yourself a skate park. You guys are good skateboarders. You deserve, you know, a skate park. What I've seen of the Swedish skateboarders, they're as good as any other, you know, skateboarders in Europe. They have the ability, they have the determination. There's no reason why they shouldn't have a place to ride. That's good. Grasma. Va? Sa du? Är du som Grasma? Ja, det är jag. Är du som har byggt den här? Ja, inte helt ensam. Men det var jag som ritade den och fixade material och sådär. Det går inte att göra någon fourwheelsappen här, va? Och Perra har gjort. Lillperra har skriet från Vällingby. Och apan har varit nära. Gunnar har i alla fall gjort toolsat. Så vad ett jävla jobb har gjort den här. Ja, det tog en dag. Två dagar. Men sen blev den cool också. Mm. Nej, men jag menar den är så jävla stor, va? Ja, men det var ju 25 pers som laddade på heltid. Utan paus eller någonting. Ladda då! Åh, för fan vad dåligt. Trina!
här gick det till under sommardagar i Bredäng utanför Stockholm när skaterna byggde en egen ramp. Gaspar, det är en sån här amerikansk ramp vi ska bygga. Ja, vi ska ha en egen ramp. Vi ska inte ha en sån här blöjramp som jänkarna kör, utan våran ska vara svensk grej. Det ska vara två gånger så stor och mycket högre och bred och stadig. Ja, men är det så här modellen så här? Ska vi göra så här liksom? Om du åker 40 km i timmen på den där rampen så lär du slå dig i de där veckorna så fäst. Bygga den här istället. Det ska vara en perfekt böj. Alltså. Den ska vara som en baby. Alltså. Den ska vara schysst att åka på. Den ska vara hög och den ska vara bred så går upp och gör paus. Man gör det han kan vända. Det är det enda han kan göra. Det blir inte mer av det. Det är blajigt. Ta en planka då. Ja, det är cool. Hela gänget. Ja. Fem på brädan. Nej, det är inte den här. Och vad ska åker med där? Nej, vi ska ha fem till på högkant. Ja, men då kan vi... Lägg ner där och kom in. Varför ställer ni upp dem i den raden? Lyft den här också. Ja, spika! Amar, kan på er, vi tar inledningsloppet, ladda! Skandinaviens grymmaste ram! Ladda! Kola till alla, kola till alla! Ett tag var Bredängsrampen högst Stockholm. 8 meter hög och 11 meter lång. Det sköna med skateboard, det är att man får en massa nya polare från hela stan. Man kan göra så många olika grejer med skateboard. Som det här att bygga banor eller bygga egna breder. Skateboard, ja, det har kommit till Sverige för att stanna. Rockband Transmission. Det är 4 polare som skriver egna texter och gör sin egen rockmusik. Texterna handlar ofta om 14-årslandet. Matt, vi får fan ge allt, alltså, vi är tvungna. Ja, det är så hoppas kort. Vad är det? Jag, det är så taskigt för att jag vet inte, jag vill inte att jag ska gå ut över lyret, va? Nej. Så att, nej, vi försöker i alla fall. För det är så pass... Alltså, det är bara att det är lite kort. Men det är hård konkurrens. Det är viktigt för oss att vi kommer med lite grann. Att, vi, att de kommer ihåg vilka vi är, eller hur? Publiken är... De har inget drag på dem. Vi får greja det. Det blir ju inte mer på snabbt. Hej! Ja, vi kommer börja med en låt
Rams vs Heroes. Det går så här. Kom igen, jag har gjort en ny grej till låten. Ja, Sid Life. Oj, jämmer igen. Du skyllde mig. Betala 100 spänn till mig för det. Ska. Här. Kolla här. Så här. City, you gave me a breakdown. Där kommer jag gå in på sen. Ja, just det. City, you make me change. City, you make me cry. Och sen är... Och sen är det nya så här, kolla. Mm. Oh, feeling so rough. Så, tried to be so tough. Den där tuffa killen då, så här. Så, looks real from outside, but isn't worth a damn. Nu gör jag bra. Men hörru, vad fan har du gjort med, av det där som vi skrev tillsammans? Det där med att stan är bara till för vad man ska göra med pengar. Alla såna grejer som gallerian, bara affär. Det finns ingenting annat att göra än att bara köpa. Vad har gjort av allt det där då? Kan man höra, lyssna på det här, kolla. Mm. Så här va, det här sista grejen du hade förut, det var så jävla struligt, det var skitmycket hela tiden. För det var massor med meningar, det kändes skitsvårt att sjunga det alltså. Massor med meningar, man fick inte ihop det, man fick liksom pressa ut, det blev så här pekpinneaktigt. Det blev liksom att man, viktigare med orden ju. Pekpinne, nu kommer du, jag hatar det jävla snack. Vad fan menar du egentligen med pekpinne? Det tycker jag du säger jämt. Jo, jag kan förklara det så här va, lyssna. När man säger pekpinne va, det är att man har massor med jävla text va. Liksom, man måste bara peka på en grej. Liksom, man måste få att texten är viktigare va. Den betyder skitmycket jämfört med musiken. Det måste vara lite poetiskt, lite vackert också, eller hur? Man kan ju göra poetiskt ändå, tycker jag. Liksom, våra texter fungerar så. Vi pekar på grejer som är fel i samhället och andra grejer. Så här. Jag tycker jag jämt vill jag peka liksom.
Ja, men kolla så här, då får vi flytta upp den här raden så. Ja, men lira nu istället. Det blir så jävla tjafsigt tycker jag. Jag tycker vi sätter igång och testar den här. Men fan, vi får aldrig snacka klart om såna grejer. Vad fan, det är viktigt. Nej, men vadå? Vi testar nu istället. Kom igen nu då. Det är lika bra. Okej. Ja, visst. Ja, jag kör en annan låt. Ja, håller med. Vad ska jag köra nu för låt då? Behind the Walls tycker jag. Häftigt, kör. Ja, den kör. Den är bara rätt ny. Okej. Okay. Tröttskalle, ska ni lira när den sjunde på konserten? Nej, vi ska lira hela vårt program då. Vi ska magna. Vi ska magna. Just det. Jag var ju på Magnus Uggla-konserten igår på Domino. Mm. Skitbra! Och sen på slutet då så lirade den där låten Jag skiter. Mm, just det, den var ju bra. På extra numret. De där låtarna är häftiga. Jo, den var asbra. Hörru, liksom... Livets teater. Men Haja, han kom ut till publiken så här va, att han riktigt, det blev som ett lyft, hela lokalen liksom, det var skitbra. Och sen när han lirade där, när han sjöng refrängen där, de säger att jag skiter i allt, men det skiter jag i. Det var höjdpunkten alltså. Så du menar att du tycker att vi ska lira svenska texter? Exakt, det var det jag ville komma fram till. Men jag tycker att han har en speciell känsla med sig. Nej, men jag tycker... Och det är just det med svenska texter, va? Och det, därför tycker jag att... Varför kan inte ni gå över till svenska texter? Varför ska ni sjunga engelska texter? Men jag provar bägge det. Jo, men ni kommer inte ut till publiken, va? Ni kommer inte ut till publiken på samma sätt. Vadå, svenska låter äggigt kanske. Ja, det tycker jag inga dåligt engelska. Men säg svenska. Men Micke. Jag har skrivit texter både på svenska och engelska, så nu senast, den här låten vi lirade nyss, den här Behind the Walls, då va, just när jag skrev den texten, då hade vi så här diskussioner liksom om vi skulle skriva på svenska eller engelska. Och då skrev jag den här texten både på svenska och på engelska, och så jämförde jag så här, jag tyckte den engelska texten alltså, den var mer stingig och så här, medan alltså, svenska lät så jävla ytlig och vardaglig, det låter liksom inget... När jag var på Magnus Uggla-konsert igår, va? Jag som publik fick ut mer utav, vet du, konsert, liksom, utav texterna, va? Mm. Så att om han hade sjungit dem på engelska, jag hade inte fått ut någonting utav de texterna. För då hade det bara varit såhär, oh, han feel like this, och så, det hade gått så jävla snabbt, va? Men hörru Micke, jag tycker att jag snack om engelska och svenska texter, det är så jävla fjompigt. Det låter ju mycket ballare på engelska. Och som Boomtown Rats, deras låt Rat Rat, den är skithäftig, jag tänkte den på svenska. Det skulle låta skit, jag fan. Kan inte du sätta på dem, Karlsson? Ja, visst. Det är man som Ja, du kan bara spola lite bit. Ja, men de är bra, de klarar det. Lyssna här.
was a lot of rotten going on that night. Cruising time for all the young bright lights. Just down past the gas station by the meat factory door, the Five Lamb Boys were coming on strong. The Sunday night city we had already started. It's a song, it's as the name implies, it's a song about getting trapped in a situation, any situation. The song itself is about the city we come from, Dublin, but it could be about Stockholm, or it could be about any, it could be about Japan, or Tokyo, should I say, or it could be about London, or Paris, or New York, or any city, and it's about, it could be about being stuck in factories, or being trapped in your office, or being trapped in your school, or being trapped in factories. Have you ever been in the rat trap? Yeah, we're trying to get out of it right now. That's why we're in a rock and roll band. For me, like, a song like, what's the name of it again? Useless Heroes. Useless Heroes. It sounds good. It's a good song. But what it's saying to me is boring, because I've heard it 1,000 times, and I've heard it done better. Yeah. You understand me? But you, here you guys, you've just started a band, and it's a good band, and you're... And I mean, you must start somewhere, and it's a good start. But there are other ways of saying it, you know. Yes, sure. Like what? Well, what do you guys want to do anyway? We? Yeah. Play music. And? And be famous. Right. No, I don't think, that's not important. I agree with you. I think all the bands in England want to be famous, only they say they don't. That's lying. You know, it's the same as No More Heroes. I think they want to be famous, I think they want a lot of money. And I think what they say to journalists and what they say to the other bands is very different. And I don't think there's anything wrong in wanting to be famous. I think it's one way out of the rat trap. So, I mean, if you want to make people happy, there's no way you'll do it without becoming famous, I don't think. Yeah, I mean, you get right. How long are you playing the bass? 3 years. Charles, and are you any good? Oh, I don't know. Okay, here's your big chance. What do you want me to play? Anything you like. Do you have a pick? Or... Where did I put it? Oh, you've got it. No. Oh, there you are. Okay. Yeah. I'll try. Okay, let's see. Yeah. Hey, he's not bad. Okay, that's enough. That's enough. I can have any more of that. Thank you very much. How long time have you been playing the bass? I've been playing the bass for about 3 years. Who's good? Who's telling the truth? No one tells the truth. You have a lot of pop groups. No one has the right door to truth. Nobody. If you listen to Tom Robinson, he's telling the truth. He's telling the truth for you. He's not telling the truth for me. I don't believe him. I think he lies. He doesn't have a priority on truth. Are you telling the truth? No. I'm telling things as I see it.
Titta på hennes hår. Jag behöver inte alls ha längre hår. Nej, men du ska ut lite. Det är bra. Jag tycker det är så konstigt för hon har ju kort klubb. Ja, men det knullar man ju till sig. Det knullar man ju upp. Det har de knullat upp sig på slutet. Jag tycker att... Jan, är jag bra så här? Tänk på att du skärper hjärtat egentligen. För det är jävligt mycket person kommer att titta. Ja. Kolla där alltså. Där är inte hon sig själv. Om ni tittar så, där var hon från början. Mm. Det är ganska dåligt. Nej, jag tycker, nej, det tycker inte jag. Tycker hon är sötare där? Okej, hon är söt där, men hon är så jävligt. Ja, men där är hon så jävla till. Katti och Manna och några andra tjejkompisar till mig har en egen teatergrupp på ungdomsgården. Här suger de in några idéer till sin nya pjäs som skojar med filmen Grease och 50-talsvågen. Ofta drar ner till ungdomsgården och kollar in läget. Hit kommer de allra flesta i 14-årslandet. Både de som inte gör något, bara degar och tärrar. Och de som gör massa saker. Som Grease-tjejen eller skateåkarna. Ska vi pugga då? Okej, ja. Men då ska vi dansa till Handels, för jag är osäker. Den här gången tycker jag att ni ska släppa loss, men för sist det såg hon inte alls bra, för ni såg så stela. Det är vad du tycker det. Ja, just det. Jag kollade in en gång när tjejerna i teatergruppen tränade på sin show. De ska spela upp den på gården på rockfest där också Transmission ska spela. Många av mina polare har sett Grease 4 eller 5 gånger. Jag har sett den en gång och tyckte den var bra. Särskilt musiken. Det är skitkul att dansa rock and roll. Det är också kul att gå på disco. Bra. Vad tyckte du om grejen idag då? Övningen? Jo, det var, jo, jag tycker det var skitbra. Men det bara det där slutet du skulle ändra. Mm. Hur blev det med det? Nej, nej, men det får du se sen när du visar. Det är en så kallad hemlis. Ren hemlis. Mm. Men det är ingen kul att hela gården ska veta om. Vi vet ju hur du är. Jag vet inte vad taskigt, men vi vill inte att hela gården ska veta det. Men vadå liksom, jag, det är som det där med bullarna, det visste hela stan om redan dagen efter. Just det. Hörru, hur blir det med det här med spegeln då? Ska vi ha en spegel eller behövs det? Jag vill ha en spegel, jag vill inte stå rakt in i väggen. Det är bättre konstruktion. Vadå för spegel? Nej, men det får du se sen alltså. Nej, men vadå? Nej, men ni är så jävla osmidiga, nu drar jag. Hörru, du ska vara här 7 imorgon. Hörru, jag är här 7 imorgon. Ja, det vill jag se. Hej då! Hej då! Okej, du får inte tala om det för någon. Vi säger bara en grej, va? Ja, det är dålig stil om du går säger det igen. Det är jävligt tråkigt. Får du lova det? Så nu lite. Jo. Det var så här, va? I filmen Grease, Sandy, hon gav upp för honom. Hon klädde sig istället. Hon hade en skimpaj, lederbrallor, höga dojor och så här lite fina hål som rufsade upp så här, va? Mm. Hon gav sig för honom för att han skulle tycka om henne så bara för klädernas skull. Du förstår jag. Nej, det har jag inte. Men just det där att hon klädde upp sig så för att han skulle tycka om henne. Och att hon inte kunde vara som hon egentligen var. För då var hon ju sötast, va? Det var ju... Och det tyckte vi var jävligt fel, va? Jaha, jo, jag förstår. Hörru, Katja, hur ska vi göra det med håret då? Ska vi locka i ditt hår eller ska vi ha peruk? Nej, vi lockar det. Peruk, det ser så löjligt. Det står ju bara rakt. Det ska ju vara lite som peruk. Och det har rätt långt och jag tror faktiskt det fungerar.
Och ska du sminka dig så här väldigt mycket som du har så här... Tjena! Vi går, vi snackar, vi har inte tid nu. Men du får se den sjunde alltså. Sån här mörk mascara. Och ögonskugga brun. Eyeliner och mycket rosa på kinderna. Som verkligen är det söta. Det är en onsdag, det är inget bra. Vi ska följa. Och vad ska jag göra? Vadå? Vad vill du? Robban, ska du komma hit och kolla på filmen? Och det jävla snacket, jag vill inte vara en jävla svensk. Jag vill inte vara en jävla svensk. Så kan man inte diskutera hela livet, eller hur? Men att du ska kunna gå och diskutera så här. Jag vill inte bli en jävla Svensson. Och därför är jag fan det... att plugga. Det kan ju inte resonera. Så kan du inte resonera. Tänk på när du blir äldre då. Ja, vadå? Man kan ju fan inte bara hålla på plugga hela tiden. Ja, men man måste du plugga, ju göra det. Fan måste man, men om man inte orkar liksom. Man är trött på hela skiten. Alla bara tänker på framtiden. Vad ska du tänka på imorgon? Ja, vad som händer imorgon har kul. Du tänker inte längre vad näsan räcker alltså. Imorgon. Det... Ja, men om du vill ha kul så länge du lever, vad ska du leva utav då? Vadå, man har kul som man är 20, sen behöver man inte leva längre. För sen är det i alla fall bara skit, man sitter där med mamma och bara står och diskar. Ja, men vad fan, så där ska man inte kunna resonera. Så där kan man inte resonera. Ja, men det blir ju så för alla ju. Sen går man och gifter sig med en ful karl, så kommer han hem och sitter och läser spotten, så står man där. Men det är din sak om du är nykter. Och mannen ska sitta och läsa tidningen medan man städar hela huset. Väl... Så är det överallt. Ja, vadå, klaga inte på oss fan. Du behöver inte gifta dig om du inte vill. Så där behöver det ju inte bli här. Men så blir allt. Va? Jag köpte mina fans bilder då. Och då spökade en bräda på 160 spänn också. Det är lite understipla om bräderna. Kommer du med? Hörru, så när jag var på tunnelbanan så var det en kärring som kom in och satt sig med en damtidning. Så gick jag framför den där. Och så här, mina ögon alldeles in jag kom så lade de så här. Och kärringen bara liksom, jag ställer av liksom, och fys med. Och så fortsatte jag med larven och så här började smeka över låren. Hon tyckte fortfarande att det var kul, och så här, röd i ansikt som en gris. Hon läste ungefär en sida 20 minuter. Bara lördag hela tiden så här, bara himla med ögonen, allting va. Ja, då på samma station så kom två kärringar in. Mätt och kassa fulla av kepa. Tänkte så här, nu måste vi hitta på någonting med de här kärringarna. Ja. Men så kunde vi inte hitta på någonting. Men så tänkte jag, nu låser jag att jag stiger av. Så tog jag en av mätt och kassa, nu går jag av. Och kärringen bara, nej, jag börjar slita hand på. Kom igen, du får inte gå någonstans. Och så här, just jag hade inte handlat någon. Liksom, så först, vad är det du för jag på jordens fröjafest. Ja, på en blås. Och ut kom vi inte in så här och kom på killar och sparkade sönder dem så vi kom in. Men vi kom upp så här. Så var det så jävla mycket folk där uppe. Så sen då så körde hon ut ett par för det var 40-50 stycken. Då var det alla skitförbannade på henne. Så tänkte hon, nu jävla ska vi tära. Så började förstöra dem, förstöra stenen. Så slängde de ut soffan på gatan. Vad fan gjorde de det för? Jag tyckte det var taskig stil. Och tärra. Vadå tärra? Jag tycker det är skitdålig stil. Och då skitdålig stil, inte dålig stil att slänga ut det på stycken då? Jo, det är det. Ja, då så. Då kunde ju ni också gått i sådana fall. Och då har man ju stanna kvar och ha kul ju. Ja, ha kul, ja. Men vad tycker du är kul? Då slänger ni soffor på. Nej, man gick ju dit för festen ju, men vad fan. Det är klart att man blir förbannad. Det var lite nödvändigt att sätta igång och kasta ut och här i den andra lägen. Det. Var du full då? Jag druckit några öl. Jag tycker ändå det är jävligt dålig stil av dig alltså. Vadå då? Var du också med på det? Nej, inte så mycket va, men... Om jag hade haft fest, alltså, jag skulle bli så jävla förbannad ifall någon kom upp och höll på sådär. Ja, men då är man inte så dum som man slänger ut några, såhär. Ja, men tänk dig själv, tänk dig in i den situationen. Kommer upp en massa pers, så verkar söndun där nere också. Det är klart. Nu kan inte jag haja när jag håller på så. Man utgår ju alltid från sig själv, i vilket fall för mesta. Det är klart. Mina allra häftigaste polare, det är nog i alla fall punkrockarna. De ritar sina A överallt. A som är anarki. Det är mest en plågrej. Ja, sköna var ju en jury, vet du. Ja, jag var sexifister. Ballan var klädd. Slå en huvud med en jävla flaska. Ja, men ballkläda här med godsen. Jävlar, kan vara. Fan, alltså. Den här flaskan var ingen riktig flaska. Så faktiskt ut som det är jävligt färg. Tjena punkjärnar. Sätt ner plattan här.
Ja, men sluta nu! Titta på den. Det är sista kulan, sluta nu då! Flipprarna, flipprarna! Ser du något? Nej, jag gör inte det, men ta bort dem! Ja, va? Fan vad äckligt det var, ingen sked igår. Ja, fan 20 stycken, 30 var de minst. Vadå? 5. Va? Vadå? Nej, vet du, det var så här va, att vi var igår på Enskede på fest va? Ja. Och då var det så att vi satt nere i källaren och satt snacka lite grann så här. Och helt plötsligt kom det in 7 blöjraggare va? Och de började liksom gnata och hålla på så här, ja jävla punk va? Cykelraggare. Ja, precis. Och sen så vet du, då drog vi upp på balkongen va? Och sen så hörde vi klasser där innanför rummet va? Liksom, ja jag ska ta på de här förbannade punkrockerna. Ja, men, sånt här händer ju jämt. Du kommer jämt fram till mig och säger så här, du kommer snacka med mig och säger så här. Och nu höll jag på att få stryk innan, nu har jag fått stryk igen. Men vad fan, liksom, varför går de omkring och ser ut då och liksom, och går och klär så där och liksom, det är ju, ja, men, jävligt ont. Nej, men vänta, hela du ser ut som en jävla provokation ju. Ja men vadå, ska man... Jag tänker inte slänga korset över axeln. Nej, om man, vadå korset om man går omkring klädd så här, som till exempel du va? Inte för att jag liksom tycker ni är fel direkt va? Nej. Du kan ha din åsikt, men i alla fall jag vill liksom gå omkring så här för att väcka liksom... Som ska börja tänka. Som ska börja tänka liksom, så att de inte, ja, där går en vanlig människa, han är väl sån där som vi är ungefär. Ja, när man snackar med Eva, då blir det bara att de snackar om kläder och vilka balla brallor jag har fått. De här är köpt i England. Liksom, men liksom, ni kommer ju aldrig fram till vad ni egentligen vill. Vadå kommer fram? Det är klart att vi vet vad vi vill. Ja, men vad är det ni vill då? Ja, det är massor med saker. Till exempel, tycker du att plugget är bra? Det är för jävligt alltså. Men det här är ju till en, var och en va, liksom. Ja, till exempel om man tittar på läroplanen till exempel i plugget va, den är skitbra. Men inte fan, de följer inte den ett piss va. Det är liksom lärarna och skolan och liksom. Rektorn och hela skiten va. Och till exempel regeringen va. Vad fan är det för något? Det är bara, nollor som sitter där och dreglar i stort sett, tycker jag. Tycker du det? Ja. Och, men liksom, är allting det här med punk liksom så jävla negativt mot allting? Nej, va? Inte alls. Nej, det är ganska positivt. Men det är jävligt jävla mycket snacket. Som... Det är mycket som man är negativ mot va? Man det är mycket som är så fel just nu va? Och då måste man börja med det när man kan liksom köra något verkligt positivt. Man har ju jävla snacket om Svensson och sådär. Vadå? Ett som är bra med punk är man får ju många kompisar, till exempel Klasse. Jaha, liksom, ja. Ja, det är en annan grej faktiskt. Det är en annan grej. Men liksom, är det verkligen så att man får mer kompisar om man har det? Ja, jag tror att det, till exempel förut, så var, jag, förut så var jag helt vanlig, liksom, jag trodde inte på någonting, utan jag trodde inte på något parti. Jo, jag var socialdemokrat eller sån här förut. Som farsan. Jag visste ingenting, för jag, mina föräldrar och så här, va. Mm. Men liksom, och sen på senare till liksom, när jag började vara med punkerna va, de, liksom, man får mer polare så här. Annars bra är det att man har en bästis, det är min bästis ungefär. Ja, det mm. Man får helt mycket polare, intressanta polare. Ja, liksom vuxna då va, de skiter ju oss va, det märker man ju överallt va, punkjävlar och sportlosker ungefär va. Då är fan, då skiter vi i dem alltså. Ska snart fortsätta med det här. Nu så här, vi tjejteater. Vi undrar, för en del har så jävla lite att göra. De går och dräller på stan, åker i tunnelbanor och terrar och har tråkigt. Medan andra har jävligt kul. Går och festar på fredagar och roligt ska vi gå till tjejteater. Och det är så att kolla på med en annan pjäs som gör det. Så vi undrar hur vi ska göra. Då får ni hjälpa oss med er. Julboken. Nu återgår vi. Där står Sandy och läser en skolbok. Där står Pink Lady så har kul och diggar loss lite grann. Där står Danny och Kinnicky och skämtar och larvar sig. Thank you.
som en 11, 12, 13 elefanter. Jävla fult. Roligt alltså. Det är skitbra alltså. Verkligen lycka. Du kommer få han direkt alltså. Tror du det? Ja då. Inget problem kommer vara med då. Inget trassel som det varit förut. Det kommer vara över nu. Så kan du göra lite grann så här med kragen. Så här. Släpper du upp så. Så går bara rakt på. Skithäftigt. Det blir verkligen toppen alltså. Nej. Vad fan ska jag ge efter för? För hans skull. Nej. Otåligt på Sandy. Sandy har bara en tanke och det är att antingen får han ta henne som hon är eller får han ta sina bilar och polar och sticka åt helvete. Men du, vem var det som kom på det där med spegeln? Det var så jävla... Men det gjorde vi allihopa tillsammans. Vi gör allting tillsammans. Ja, och nästa tillställning ska vi göra. Vi ska göra på PD. Fan, det kommer skitnervöst alltså. För det är ingen vi känner där. Men som tur är ska ju transmission vara. Ja, ni var jävligt, jävligt bra när transmission är med. Liksom, det blir som en show. Det är så här att Ludde där som sitter där. Han har skrivit en grej till mig. Som han ville att jag skulle läsa upp. Eller som jag ville läsa upp. Vet inte riktigt. Den är så här i alla fall. Den heter Varför måste man alltid välja? Och den handlar om tonåringar. Och den är så här. Varför vill man ha tillbaka det som var för 20 år sedan? Varför börjar man med 50-talsfester och hårfett? Kommer du vara inne med blommor och hårband om 10 år? Varför tvingas man att välja vilken sort man vill ska vara?
skateboardare, Toba, punkrockare, Krippa och 50-talsstigare, Grassman. Eller så kan man vara discofreak. Vem är det? Mikkel, ja, Mikkel discofreak. Eller utetypen som samlar frimärken och bygger modellbilar. Ska varje främmande typ ha en smäll på truten för att se vad han går för? Varför måste plötsligt alla tjejer permanenta håret? Varför ska somliga ha skinnpaj? Varför tvingas man välja i 14-årslandet? Okej, vi kör en låt som heter Land of 14. Forgotten generation in the land of a peace.